Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Vi tar hand om dig och din bil hela sommaren. Välkommen! KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri. Sprungit stadsloppet? Ja. Ja. Hur gick det då? Bra. Jag blev tvåa. Det gick bra, jag blev trea. Hur mycket har ni tränat? Väldigt mycket. Jag och pappa har varit här och sprungit runt och tränat på banan. Och så har jag har sprungit många andra lopp också. Vi har också, pappa och jag, sprungit runt den här banan och sprungit många andra lopp också. Kommer ni tillbaka nästa år också? Ja. Det här är en favorittävling, eller? Ja, det är det. Hur känns det här nu då idag? Det känns jättebra faktiskt. Min pappa är med mig idag från Tyskland. Reste hit idag, så vi ska springa tillsammans. Och hur kommer det gå då? Jag tror det kommer gå bra. Vi är inte för stora mål idag. Runt en timme så är vi nöjda. Lite motion? Ja, precis. Har ni deltagit tidigare? Inte på stadsloppet faktiskt. Det är första gången. Så nyfiken på sträckan. Är det en riktig folkfest? Ja, precis. Det är nog en av de största i Karlstad, tror jag. Lycka till. Tack så jättemycket. Tack. Har du gjort det förut, eller? Nej, det är första gången jag är med i en löptävling. Men jag har rutinerade kollegor med mig då, som ska bära fram mig. Har ni tränat ordentligt? Nej. Det här är mer för folkfesten. Ja, det är för efter sen. Efter vi har gått i mål så blir det säkert trevligare. Då det känns gött att ta det lite lugnt. Ja. Precis. Kommer du tillbaka nästa år, tror du? Det får du se, kanske. Nej, det tror jag inte. Det är bra. Lycka till. Tackar. Did you go? I'm all alone.
Bästa dagen imorgon? Ja, det var gøy. Hur kändes loppet? Det kändes tungt. Det kändes bra fram till 5 kilometer. Och så blev det väldigt tungt sista halvdel. Så jag var säker på att det var en tjej som skulle komma och ta mig igen, men det höll helt in, det gjorde det. Du var jagad? Jag visste inte helt, jag såg mig inte tillbaka, så, men nu skönt jag att jag tror de var ett stycke bak, det tror jag. Och har du varit med förut? Jag löp här i fjol, men då löp jag halvmaraton, för då tillbjöd de den distansen också. Så då, det var en tung dag då också, men då tänkte jag det var mycket på grund av vär och värmen, för det var väldigt varmt. Jag likte löpa här, så då kom jag tillbaka i år. Vilken distans är du bäst på? Det är 10,5 som jag satsar på, så cirka lika god vill jag säga si på de då. Ja. Kommer du tillbaka? Det gör jag helt säkert. Jag liker mig här i Sverige. Det är flinka att arrangera löp och väldigt god stämning längs löpa, så det är väldigt väldigt bra. Hur gick det loppet tycker du? Ja, det var flatt. Lite vind. Men det var inte så mycket, lite loppare då. Så jag var hela vägen föran. Så du ledde hela vägen? Jag var hela vägen, ja. Inte hotad någon gång? Nej. Loppet blev som du hade tänkt dig? Nej. Ja. Jag kommer för sent, väldigt för sent. Jag kommer här halv ett från Oslo. Så jag var lite irriterad och skummade lite. Du hann inte med några förberedelser och lite uppvärmning ja, så? Ja, jag har inte uppvärmat. Det var inte så vi är lite uppe det. Så jag tänkte att vi skulle uppe 29 idag. Men det är inte så. Men jag är väldigt förnöjd. Ja. Kommer du tillbaka nästa år? Jag hoppas det, ja. Jag ska tillbaka. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Vi tar hand om dig och din bil hela sommaren. Välkommen! KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri.